Kristina Skolin och Hans Wahlgren är inte bara kända som föräldrarna till Pernilla, Niklas, Linus och den mer okände Peter Wahlgren. Både Kristina och Hans är välkända skådespelare båda två, även fast de inte är lika verksamma på teaterscenerna och filmdukarna nu för tiden. Båda två har stått på teaterscener och agerat i filmer under hela sina liv. Det är med andra ord kanske inte så konstigt att de flesta av deras barn och barnbarn följt i deras fotspår, kulturlivet tycks ligga i generna. Paret, som båda två fyller 87 i år, träffades på en tebjudning när de var 19 år. Kärleken sprakade direkt och fem år senare, 1962, gifte de sig. Sedan dess har de hållit ihop under alla år. Nyligen lade Kristina ut ett inlägg på Instagram där hon hyllar hennes och makens kärlek. Det är nämligen en mycket stark historia som de delar tillsammans. Jag tycker att man ska ta alla tillfällen att fira. Idag firar Hans och jag att det är 67 år sedan vi träffades. Redan första kvällen bestämde vi att vi skulle leva tillsammans resten av livet. Länge lever kärleken, skriver Kristina i sitt inlägg. Där kan man verkligen snacka om kärlek vid första ögonkastet. Att vara tillsammans i 67 år är sannoliken en stor bedrift. Och det är många bland kommentarerna på inlägget som väljer att hylla Kristina och Hans för sin fina historia. Ni är så fina, vilken fantastisk kärlek, skriver Kristin Kaspersen i kommentarsfältet. Älskade ni, skriver dottern Pernilla Valgren. Helt otroliga siffror och helt otroliga föräldrar, skriver sonen Niklas Valgren.